her. Ja, til Sverige også, faktisk. Ja, vi har ikke sett henne sprekere på fire år enn hun er akkurat her. Går rett ifra Frida Karlsson. Ja, det er overraskende, og det er veldig sterkt av Ingvild. Ser ut som hun blir bare i bedre og bedre form utover i mesterskapet. Startet med 7. plass, rykket opp på lista, og her er det jo ordentlig trøkk i det. Ja, det blir 4-5 sekunder. Ja, nå er det litt sånn norsk gullluft i Planica. Og Frida Karlsson ser ned. Det spruter ikke av Frida Karlsson her. Det blir mye. Du, verden går i dobbelans hele veien opp her. Ja, orker det hele veien. Og Frida Karlsson henger litt med nebbe. Tunga ute. Nå er Sverige litt på felgen her. Han må ha kjent på formen til Frida. Det startet med en drøm. En drøm? Hva kjenner du for din strekke i dag? Jeg er veldig spesifikk igjen. Hva var det som hendte? Hva var det som gikk fel da? Jeg tycker at jeg får slita lite mer enn de andre, og sen blir det svårt å henge med på slutet. Kan det ha vært så at det svenska vallateamet träffade bättre på de klassiska skidorna än sträcka 3 och 4? Ja, med perfekta skidor så tror jag att Ebba hade kunnat gått ifrån också. Okej. Det känns som 9 dagar av 10 så är det du som rycker från Ingvild Flugs Östberg och inte tvärtom, eller? Ja, hon var stark idag, men jag tror inte jag har förutsättningarna riktigt, alltså materialmässigt heller då. Men ja, hon var stark och jag... Ja. Var väl inte det. Hur mycket värmer ändå att Maja spurtat till sig ett brons? Ja, det är ju, hon är stark i avslutningen och finar till den här besvikelsen lite. Hur var de svenska tjejernas material idag skulle du säga? Ja, men det som jag har varit ute och åkt på innan och det som jag ser så vi har jobbat stenhårt verkligen för att leverera toppmaterial. Sen kan det vara så när det handlar om idrott att det är folk som lyckas bättre med material. Vi har inte lyckats dåligt, men Norge har lyckats fantastiskt bra. Så att hatten av för dem, verkligen en stor prestation. Kan det vara så att ni träffade bättre med klassiska skidor, sträck 1 och 2, än 3 och 4, skate? Nej, jag håller inte med riktigt om det. Jag tycker att det ser bra ut på skaten också.